För statsminister Göran Persson är övergången till sommartid rena rama spargrisen. En hel timme försvinner helt enkelt och därmed Sveriges utgifter för just den timmen. Ljusare tider försvårar dessutom handeln med svarta pengar och minskar mörkertalen. Eftersom sommartid och väder hänger så intimt samman så har Göran Persson bestämt att meteorologerna ska se till att landets befolkning ställer om sina klockor till rätt tid. Det vill säga sommartid. SMHIs meteorologer sa först nej till det här förslaget, men menade i själva verket ja, eftersom det visade sig att Göran Perssons förslag inte var något förslag, det var ett beslut. Och nu springer meteorologerna omkring och försöker folk att ställa om klockorna i god... Hej! Tjena, du ska ställa tillbaks klockan en timme på söndag. Bakåt! Men... Ställ bak en klocka timme på söndag. En timme bakåt på söndag. En timme bakåt klockan på söndag. Ställ klockan bakåt en timme på söndag. En timme bakåt på söndag med klockan. En timme bakåt. Nu måste ni ställa tillbaka alla klockor en timme. Det blir sommartid på söndag. Ja, jättefort. Det fixar ni. Hej då. Ja, det verkar vara stressigt jobb du har. Ja, nu är jag färdig i dubbel bemärkelse. Nu har jag sagt till alla människor att ställa tillbaka klockan en timme natten mellan lördag och söndag. Ursäkta, men du är ju meteorolog och nu ska det bli sommartid. Ja. Så kom då med ett sommarväder för guds skull. Jag ska försöka, men nej, det går inte. Det är vinterväder som gäller den här helgen tyvärr. Imorgon blir det mulet och nederbörd mest hela dagen. Temperaturerna varierar mellan 0 och ett par plusgrader. Så på en del håll blir det snö, på andra håll regn och på en del tredje håll då snöblandat regn. Och måttliga sydostliga vindar. Sen på lördag så blir det ingen större skillnad. Det blir fortsatt mulet och tidvis nederbörd i form av snö eller snöblandat regn. Och det blir noll eller möjligen någon plusgrad närmast kusten och på Gotland. Och måttliga eller friska ostvindar. Och sen söndag då har vi gått in i sommartiden, men ack nej, det blir ingen sommar då heller. Fortsatt mulet och tidvis snöfall. Ytterligare någon grad kallare, så det kan väl bli nästan så det knappt går över noll. Och måttliga eller friska nordostliga vindar. Det där var inte mycket att tacka för, du. Nej. Tiden verkar vara led lite grann. Ja, den verkar vara det. Men du, glöm nu inte att ställa tillbaka klockan en timme natten mellan lördag och söndag. Du, jag står och funderar på saker. Är det inte så att klockan ska flyttas fram en timme när man går över till sommartid? Är det inte så? Dunder och brak, då har jag sagt fel till alla människor. Ja, du har nog gjort det. Ja, det är bara att vi sätter igång och talar om från igen då. Hej då. Ja. Lycka till! Ursäkta mig, jag sa faktiskt fel. Det är en timme framåt ni ska ställa klockan. Nej, men... förlåt. Igen.